Jag söker Ingegärd Larsson. Va? Jag söker Ingegärd Larsson. Ja, det kan du söka. Yes. Du tar fiklampan. Vad sa du? Ta fiklampan så hittar du henne. Var sa du vad du åker skidor idag? Är hon ute och åker skidor? Jo. Jaha. Vem är Ingegärd Larsson då? Känner du henne? Nej. Har jag ringt 0976 10550? Ja. Ingegärd Larsson, du känner ingen som heter det? Nej. Vem är du då? Ja, jag vet knappt vem jag är. Ja, men hör du, Inge, ja, det är ju frun min, men hon är inte hemma. Hon är inte. Nej, det är bra. Ja. Vad heter du? Henry Larsson.